Nu ska jag fan vara live. Den här reviewn av Skåne är fan bäst. Nu är jag live. Får jag läsa upp lite? Får jag läsa upp? Ja, gör det. Det är väl vad du läser. Då skriver han så här. Bajs squad. Microphone does not work. Citat. USB microphones are not currently supported. Well, shit. Use friends text-to-speech script to communicate. Make binds for yes, no, take cover, enemy spotted, stop, go. Heads into game. Introduces himself. Squad mates refer to me as Mr. Roboto. Och det är så att Tony inte säger sådär. I lead them to victory as a guide. Har de börjat jobba mer på det nu, Matte? Inte vet jag. Nu tänker jag visa hur överlägsen jag är på det här. På domerna. Nu vet inte jag för min... Den här är med. Men så kan det vara. Kolla här, Mikael. Men jag ser inte den. Det ser bra ut. Skickar vi in den här gubben. Du streamar ju inte den, vet du va? Jo, jag kollar på streamen. Nu streamar den väl? På YouTube eller Twitch? YouTube. Du bara kolla YouTube. På General så ligger den där. Nej. Kolla på den här killen, vet du. Men jag sitter ju och kollar, Minkan. Ja, men han finns ju inte med. Men länken ligger ju för fan i General chat. Känner ni Domina nu? Ja, men vad fan? Men han ska ju ha det här. Nu kör vi Pug. Alla redo? Jag ville bara att ni ska få se hur jag blev överlägsen min kille. Jag är redo i alla fall. Alla vet att du är duktig, Matte. Kolla här. Kom in, man. Invite me, invite me, invite me. Men vi är fullt team. På ja, oss. Men du kan köra istället för jag har brillan. Fuck you. Ja, men... Åh, små pojkar i dagens läge. Är det drama nu, eller? Jag stängde just nu i spelet. Får vi leva allihopa då? Men jag livar ju, livar inte jag gruppen. Kan du bjuda in mig en del? Ja. Folk är ju inte online. Jo då. Nu kommer han. Vem var det mer då? Henka. Moa. Henka. Och Brillan. Prillan. Är ni inne? Prillan. Är Prillan. Vi väntar på Prillan. Var är den från? Prillis. Nej, men han lämnar ju. Ja, men kom in du då. Han vart ju ledsen. Han är online alltså. Han får väl trösta sig med lite... Ja, men han ska ju se... Han får torka upp. Han kallar jag Hitte Barnis. Ja, han får torka krokodiltårar så kör vi. Kom nu. Han ska se Johan Falk. Men du, ja, Minken är inne igen. Minken ska med. Ja, tydligen skulle jag ju det. Vi behöver någon mer bra så att streamen blir helt okej. Vad sa du, någon som? Coola Johan Falk för helvete skriver. För fan heller. Men alltså, startar du spelet eller? Men ni är ju alla bra. Hur gör man Johan Falk? Helene. Vad fan, Helene? Minken. Minken vill spela. Vi kanske måste ta fram ett Johan Falk citat. Här kan vi köra det. Minken, du får starta... Falk. Vad gör jag på vägen? Falsk. Johan Falsk. Johan Flask. Vad fan. Vad fan. Vad bra tryck i den där groggen då. Håller du? Det är väl ska det vara. Vad håller du på med? Ja. Och jag har lovat att hjälpa dig. Annars är det ingen bra grogg. Vad fan. En bra grogg för Matte, dålig grogg för Henke. Här kommer det. Vi väntar på Henke och Wars. Vad fan säger du? Det är ju kaos i deras polishus. De är ju fullt krig med demonstranterna. Jag bara, vad fan? Ja, men vad fan? Tänk lite själv då. Halmstad, vad fan? Hur gick det i matchen? Nej, men vad fan då? Vad fan? Jörgen med J. Vad fan, vad skönt med något som är som det låter. Äntligen. Nej, vad fan?
Vi kommer ihåg det här i alla fall. Han vill inte. Va fan? Jej, va fan. Vad skönt med något som är så mycket. Skrik åt honom. Ready. Va fan. Matte. Ja. Vi kommer ihåg det här. Gick det här i alla fall. Gick det i familjen du var tvungen att se idag? Det var vann. Det var väntat. Det var en väntat. Ni har inte vunnit någon match heller. Jo. Vi vann en. Fast den var bortom. Ja. Fast de tog bort den från oss. Va? Ja. Vad fan då för? Det var någon teknikalitet. Jaha, vadå? Var du med och slogs eller? Det är 9 tittare på den här. 7 som tittar nu. Nu kör vi, Henke. Helen. Ja, fan. Nästan så är det en Spotify-playlist. Ska vi köra lite snus? Nej, det kan snus. Inte stör. Nej. Man kan lägga den lågt bara. Ja. Okej. Okay. Fan är fotbollsproffs. Nu är det alltså en trap-runda. Får hoppas att det funkar den här runda. Synka hörlurarna. Jaha. Ska vi försöka hoppa lite igen? Det här är lite homoerotiskt faktiskt. Har ni sett att de öppnar flickan? Ja. Men jag vart fan stått, Matte, att du spelar Eskilstuna till igår. Direkt nu vill du önska låt om Eskilstuna. Ja, jag såg det. Det här var fint. Musiken måste ju ligga lågt. Varför? Det är för att de ska höra en kar? Vi pratar. Det är ju bättre att lyssna på oss, tycker jag. På oss, ja. Ossi. En oss. 4 gånger kikt om kar direkt. Ossi, en oss. Nu jävla minken, nu har man fått en kar med 4 gångers. Yeah. Direkt. Då kom du ju vinna game åt oss. Och en AK. Ni måste göra trappen fort. Det är perfekt. De kommer tvingas över den. Så fort någon av vapen så är det fordon. Fort som fan som gör det. Åka till bron och börja preppa. Jag vill ha en hjälm bara. Skit i hjälmen. Men mina kammarbyxor, de får jag fan ha, va? Ja. Har ni något där? Jag har en umpa. Det duger. Ja. Det duger. Jag tror lite mer skott. Matta har en kar, så att vi får... Matta kan ju ligga och vara sniper. Så fint. En flash här till sniper också. Snyggt. Jag har en ljudvänta. Har ni jobbat med att få till customen då, Matte? Nej, jag har inte ens tagit i taget där än. Skämmes. Ja, så vet du hur kul det har varit. CS.
Nej, alltså... Om du har tillräckligt mycket följare typ på YouTube eller alltså... Om du är kändis. Så kan du få tillgång till custom games på PUBG. Kör så. Vad är tillräckligt då? Jag vet inte. Ja, det lär vi. Jag ska se om jag ska bara kolla igenom det här lilla huset så ska vi gå. Men jag menade en alla mot alla, hur coolt hade det varit? Ja, då är det så jävla skönt. Jag skjuter med armbågen med pilbågen i face. Vad fan, mycket spel där. Det är fint, du. Nu tar den. Nu biter det jävla. Bit i skinnet. Du drucker upp pixeln nu. Matta är ju fyllt på med sprit, så att varje klunk i dag har blivit 30% starkare. Mm-hmm. Det är någon som blaskar en BSS. BSS. Jag har en AK till dig, Henke. Du får få. Så lite stopping force. Jag tar vad som helst. Det kan så då är det någon uppe på bron, eller? Någon skjuter på mig. Minken on the chase, ska jag säga. Ja, nu måste vi barrikera bron. Ja, jag kommer. Fort som snus. Och Andy måste leverera fordon här. Ja, man vill... Vad fan, Andy? Leverera fordon nu. Jag kan leverera död. Mot folk. Död. Här har vi en automathage, den vill vi inte ha. Vem är på bron? Jag. Okej, bra. Matte ska sätta sig på vid fyren. Vid fyren? Ja. På den här sidan alltså? Ja. Vi hittat en buggy. Kom hit nu. Kom tillbaks, Minka. Vi har ju allt preppat här. Ja. Kom tillbaks. Men jag bara räcker. Ja, där är de ju. Ja, men kom tillbaks. Vart är de? Rakt fram eller? Nej, de är ut. De är nere här. Ja. Kom nu, Andy. Jag är på väg. Är de, ser man dem på stranden eller? Upp till fyren, Matte. Du måste ju filma allt. Ja. Här har vi ju trappen. Åh, det här är så mysigt. Har du skjutit på dem inte? Han svarar ja. Inte. Ja, det skulle du inte göra. Skulle du låta dem komma. Jag har en US här. Va? Fy fan, det här är perfekt. Så står du bakom bussen här och sen när de kommer och rullar de bort fram. Men de var jättelångt, men de springer härifrån rent utav, alltså de springer typ hit bort. Men det är en minut kvar och zonen är där uppe, så de måste ta så här igen. Ja, du menar 556 dig Henke, eller? Och hur mycket 556 har du Henke? Ett mag bara. Ja, jag har extra, kom, jag kommer här. Matte ligger och scoutar. Vänta, bebe. Ska jag ställa fram bilen eller? Ja, den ska stå här, det är jag och Minken står. Och sen så rullar man bara fram den liksom när de kommer. Jag har jättedålig sikt på själva bron. Kör fram lite. Där. Köpt den instan. Hörde, jag vill ha den där ljuddämparen du hade. Ja, just det. Men vill ni ha lite skott eller? Ja men kör ni två. Ja men det är bara för att du är dum i huvudet och inte gör något. Vill du ha lite? Ja tack. Du är så jävla lat så du ska aldrig... Du måste sitta i bilen. Ja. Eller så jag kan sitta i bilen förresten, för det hade mycket skott. Va? Jag kommer med skott till dig. Parkera bilen bara på och vägen. Och så filmar... Matte filmar. Här får du lite 5.6 också. Så. Jag har energidricka också. Skit i det där nu, Matte. Upp och lägger så filmar jag. Men alltså, vad fan. Det här uppe är ju jättedåligt att ligga. Gör du? Men om du zoomar, ser inte de zoomen bara? Jo. Ja, men kom ner då och stå här vid oss då. Har du över någon sikte? Jag får hålla om jag vill. Ja tack, om du har det över. Jag behöver inget om jag ska köra bil. Nu ska alla vara gömda så länge som möjligt. Så får man inte det. Du skulle vara så lite fin. Har du en silent car med 4 hoppers? Ja. Någon som vill ha en AK? Ja, jag har ju bara ett vapen. Men det behåller det. Jag hade däremot ett redbock om natten men hade ett extra. Jag har bara ett hållos med ammunition.
cirkeln blev när det kom. Vi har en bil så vi kan ta oss därifrån i alla fall. Då måste vi komma hitåt. Okej, ta andra bron också faktiskt. Ja, så är det. Alltså, det kan ju misslyckas. Men jag tänker att det är många som hoppar militärbas. Den är, alltså, zonen har inte ens kommit till militären. Militären. Ta bort den här markeringen nu. Du satte ju bara en huvudpost. Nu touchar den. Om ni ser någon, kom ihåg att gömma er då förutom Matte, han filmar. Jag kan ju stå här på. Ja, det där är svinbra. Det kommer från andra håll också. Nej, de kör inte ifrån så, men det... De ser ju inte mig om jag sitter här. Minko. Jo. Har du någonting du kan ha nytta av? Jag lägger lite grejer här på backen. Jag tar bilen och kör fram då. Vägkraterna. Det går inte att stå på det här taket. Jag ligger på den här bästa bilen nu. Kan jag ligga här eller? Här uppe. Jag vet inte, så länge du inte syns när de kommer. Så det kommer ju synas jättetydligt. Så länge du rör på det så kommer det synas. Ja, där är det. Nu har zonen tuggat igenom. Jag får ju se det. Sen måste vi börja röra. Wow. Karin har ju ruggit på power alltså. Klock nästan nyr. Fan, nu kommer zonen och inga folk. Det var epic fail. In i bilen. Men ni sitter kvar eller? Ja, vi sitter kvar tills vi har zonen hit. Och zonen kommer ja, nu. Ja, vi kör. Okay. Jag tippar bilen. Vad får ni? Nu börjar det gå ut åt helvete på oss. Det är några andra som har varit det. Nej. Längre bakom oss. Ja. Jag är ganska skjuten. Du dog ju inte då. Henke flög ur. Bra plan, Henke. Jävligt bra. Ta toppen rakt fram. Det ska ju bara vara coolt om man lyckas filma när man liksom klipper. Upp på berget där, de kommer ju följa efter oss. Vi tror att jag hittar den här bilen då kanske. Ja, det är det. Hej då. Nej, du är fan. Nej. Vet att du är jävlar. Som jag. Var kör de då? Nu ska vi se om vi kan hitta igen dem. Ja, men vi hörs. Hör nu då. Kom an. Jag drar ner till det här huset, jag måste luta. Två. Ser du någon svår? Ikväll. Minken, fokus nu. Mm. Det är inte lootat här. Det är cars. Jaha. Ja. Oh. Är någon här eller? Där är han. Vart?
Syd. Men du har ju fan fyra gånger skick. Du ska ju se han. Vadå syd? Vart syd? Men syd, rakt framför oss. Typ vi sträcker, alltså zon nu. Du ser jag ju kubba där. Det är så nära. Det droppar alltså. Nej, det droppar så här. Jaha. Däremot så måste man ha framför avning först. Så man ska ner, så måste man få ligga 0,5 cm framför. Åh, snygg träff. Så, där dog han. Hej då. Hej då. Hur långt har ni till zon här då? Det är ju bortanför Korsinskibön. Ska matte fara och lota honom? Men kom då. Ja, men jag är ju på väg! Två dropp där borta. Han ligger ju bara han. Jag är ju på Korsinski. Fan, är han då? Vilken Olle? Vad är Olle? Jaha. Olle, Olof sköt. Han svarar inte. Nytt bedrag. Han hade ju bara skit också. Nej. Vad hade han då? Silencer, kom nu. Okej. Okay. Han hade liten silencer, CSR och... Jag vill trycka på de tre punkterna där. Så du kan visa en lista. Konstigt. Du är klart på alla. Jag vet inte. Är du redo nu, Andy? Var du röda? Jag hoppar in. Kom nu, zonen är här. Lås på. Hila alltså. Är det Road to Nowhere som bara... Alltså man hör inte ens musik. Nej, jag stängde inte av den för jag hörde inte spelljudet. Det var så smart. Snubbe sydväst vid trädet typ. Minken ute på någon riktig killing spree. Minkens alldeles egna cleanup crew. Vart är det du ser de här människorna? På om ens H-Ö inte funkar. Tror du om du håller under kontroll? Jag har ändrat språket.
Där har vi folk framför oss. Nere i zonen, eller? En är downad. Vart? Två downad. Jag vill skjuta. Kom, där det. Han pikar. Han är SKS där. Ja, man. Du lyckas ta bort OÖ på den vänster. Få in i språkinställningarna. Han pikar. Han springer upp nu. Så. Save. Man. Vad är det? Vad? 40 sek. Ja, lite. Ja, vad då? Vänta. Va? Nej. Nope, nope. Hej. Va? Till bilen. Ser du det? Vänster. Fan vet jag, du får gå då. Där är en bil, ja. Ja, men jag vet inte. Men ja, vi hörs. Jag hämtar bilen här. Vill ni med, eller? Ja. Bakom dig. Jag kommer. Okej, okay. Jag hämtar upp och kör blöd. Men vi har ju zon, vad här? Aha. Det är bara ner på bergen lite grann. Aha. Jag trodde det var långt. Nej. Har vi en bil till i alla fall? Någon som är kvar? Nej. Jag tog SKS-en där, men... Jag har en AVM, så att jag är nöjd. Har du? Har de tagit ett dropp då, eller? Mm. Jag hittade den 4 gånger, så det var rätt nice. På massor med spott. Det är kul när man har lyckats ta bort OÖA och ska googla. Gå in på språkinställningen. Mina OÖA funkar inte. Fast ibland kan det hända mig och då måste jag gå ner längst ner till höger och klicka i svenska igen. Det är typ control space allt eller något. Det står ju English keyboard. Ja. Du kan ta bort den funktionen också. Ja, vi tar bilen och så kör vi dit bort. Kan du finnas på att ta lite penkelus? Var ska vi köra? Sätt den sån där grej. Vill du dit eller? Man blir bara snabbare när man tar painkillers alltså. Ja, om du tar typ två, en painkiller eller två energidryck. Vänta, vänta, stopp, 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 stopp. Vi dör där. Ja. Träde här. Vänster, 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 vänster. Han är vid träde. Fan. En är downad. Jag spelar inte med en kussa. En till är downad. Fort där ni. Kom, Minken. Jag räddar henne. Ja, han är död.
hämtar ett medkit. Så, vi drar. Fyra gånger scope har jag nu då. Ja, jag har. Och en suppressor. Nu rullar vi. Ja, fast bort, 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 bort. Kommer, jag kommer. Andy. Jag är på väg. Nu är det fan till att stå på alltså. Ja, jag kör här. Det är knappt någon soppa kvar i bilen, eller? Jo då. Men det är inte allt för långt. Bilen är jävligt skadad också. Ja, men det har jag hört. Jag tror att det är folk nedanför oss. Nu har jag ljuddämpare till allt alltså. Har det? Inte en över. Så att det är folk tvärs över... Åh, oh, vi står ändå typ kanonbra. Pangas rätt friskt här alltså. Det är så många kvar för att vara en stor zon. En är downad. Död. Nästan i alla fall. Vart är de? Ja, han dog nu. Jag vet inte, det var bara en nu jag såg. En till downad. Jävlar vilken smäll. Att de inte dör av två klockrena 762 liksom. Han dog där. Hämtar du 330? Det är 330. 300 är det. 300 var ju sista magnum med. Ja, det är en smäll av en sån blåser. Ja, du skjuter huvud av en älg alltså. Men det är ett spel, Henk. Det här skulle ju vara realistiskt. Du skjuter på mig istället. Du är släkt av fan, skjuter på honom. Han är död. Eller han är inte död, han är knockad. Vart är han? Ni säger inte vart de är. Nord. Nord 15. Jag vet att det är folk här nere någonstans. 11 kvar. Där springer folk. Vart du riktning? 255. Ja, där jag ser dem. En är down. Två downad. Jag ser mig inte. Han dog, det är en till där borta. Nej, skojar du. Har du någon med där? Ja, inte mig. Jag har med. Det här är en sniper av mig. Helvete. Vart var från? Du vet jag inte. Andra sidan vattnet. Ja. Helvete. Gå ut om hejvilt mig kan jag säga. Ser du dem någonstans eller? Nej. Det är vatten i vilket fall är det. Om ni kört med bilen och de är... Jo, men tidigare. Ja, det är bara rushar, de kan ändå inte skjuta i vattnet. In me can we trust? Ja, det är det som är så tragiskt.
ju vara på bergstoppen. Ja, men vi kom ganska bra ändå. 6 kvar, 2, 4 kvar totalt är det. Jag tar höger sida då. Om vi låter dem ta ut varann. Jo då. Det är bara 3 kvar. Mm. Jag säger en. Va? Jag säger en. På minkan. Minkan har jag. Rätt upp så ovanför bergsklacken liksom. Jo. Oh. Ja, sätter bakom det där tröt, Matta. Då kan jag smyga in i bergsklacken sen. Jag sitter precis på zonen när vi sitter. Där är han. Vill du veta vart Trist är? Men de kommer ju tvingas, nu ska du springa till matte minkar, de kommer ju behöva springa till er sen. Typ, ish, bakom trät där uppe på huset. Matte sitter bra eller? Ja, han sitter på bergsklacken. Ja. Ser du någon enkel? Nej. Ah. Till vänster. Där framme. Ja, bakom kullen bara. Alltså rest, sista sådana. Minken täcker ju dig där. Vänta. Ja. In the down, man. Matte kastar för dig. Ja, man. Chilla. Kom en lite till höger, Matte. Kör blixtlås höger, Matte. En kvar. Jag vet vart han är. Inne? Fick du båda dem alltså? Ja. Okej, alltså. Sitt tight nu, sprid ut det bara och chilla. Alltså, sista det borde vara här borta. Här igen. Där är han till höger. Alltså du borde ha något. Han har drat sig framåt. Han ska inte röra mig upp. Fuck vad dryg. Ser du honom nu? Ja, han är här. Du måste röra dig. Han är på höger sidan. Han är på höger sidan dig? Ja. Kommer höger nu. Ja, han skjuter jag. Nej, han är där. Precis till vänster om minken. Ja, nej minken, precis till vänster om dig. Ja, du nade. Kanske du kan nade ut dem, men det är som har svårt. Jag, har jag kvar? Jag tänkte bara på att du inte riktigt kan ta det upp. Född ut. Han ser mig den jäveln på något sätt. Ja, men han sitter ju bara över kanten. Han har ju bättre spot än vad du har. Mattan rörde sig fram, det var fan kaxigt av honom då. Men om du springer upp där, spring till trädet. Det borde du vara, ja, spring till trädet om du kan, tror jag. Kolla mot trädet. Du måste röra det. Vad fan, vad? Va? Varför hörde jag skott från honom? Ja, men var det du som sköt? Jag sköt. Jaha. Jag är inte bra i slutet. Ja, jag trodde inte han hade rört sig framåt faktiskt. Jag satte ju faktiskt en 762 i pannloben på honom. Att inte han dog är ju skräll alltså. Nej, hade man fegat där skulle inte min kastning fram. Han hade level 3 hjälp också. Och fan, det finns ett hjälm i världen som tar en 762 på 30 meter. Jag lovar det, man är död alltså. Ja, men jag trodde inte han hade... Snart är det dags att ge grog tror jag. Mm. Alldeles för lyckte det här. Jag trodde inte alls han hade hunnit springa fram faktiskt. Det är fan vad fint. Mm. Nej, en till eller? Orkar ni en till trap eller? Hur många kills fick ni? 0. En. Okej. Vem är Ricky?
Jag vet inte, vem är Ricky? Grimes skrev ju Ricky Spock. Ah, Ricky Gervais, en komiker. Vet ni hur många kills jag fick? Nej. Gissa. 13. Matte är närmast. 10. 15. Jävla dåre alltså. Tryck ready nu istället. Måste fisa. Måste fisa. Nej, vad synd att du inte fick den där örtkickad så jag måste fatta spel. Jag trodde att de hade full koll på honom. Jag skulle fan ha skuttit han första, då hade vi haft det där. Faktiskt. Det är lite synd. Jag är ursäktad, det där är jättedåligt. Ja, men det är lugnt. Vi spelar väl för fan bara för skojs skull. Jo. Men det är ju skojigare om man spelar bra. Ja, man. Så länge jag spelar bra, då är jag nöjd i alla fall. Sen om alla andra spelar sisådär, det är en annan femma. Matte är nöjd oavsett, särskilt att jag spelar bra, för då sitter han på och skrattar åt folk. Inte bara njuter. Ja. Sen om alla andra spelar, folk som dör. Fan också, jag håller på att ta rekorder. Då sitter han på och skrattar åt folk. Inte bara njuter. Ja, så det var rekorder. Sen om alla andra spelar, folk som dör. Fan också, jag håller på att ta rekorder. Då sitter han på skratt åt folk. Helvete vad skön AVM var nu ändå. Jag vet inte, förut jag hade tyckt de var skitsvår. Kändes som att droppen var typ helt stört. Och jag vet inte, nu han träffar ju allt. Jag vet inte, förut jag hade tyckt de var skitsvår. Kändes som att droppen var typ helt stört. Och jag vet inte, nu han träffar ju allt. Kontrollrummet. Det är ju inte Orbo, så att... Minkar man för inte med det? För jag jobbar på det. Jag vet inte, mitt spel är inte nu, skrappade. Ser du vilka som tittar? Nej, jag försöker leta efter. Ja, Emil Andersson, Mattias Andersson, Patrik Olsson och jag. Fast det är bara de... I och för sig, det är de som har ett YouTube-account. Ja, precis. Resten är... Det är som på Twitch då. Du ser de som är inloggade.